Det här är inte mina favoritnummer från ja, nu hör jag på att säga årets revy, men det blev ju ingen år, men förra årets revy. Ja, helt sjukt. Jag med. Det här är absolut favoritnumret. Och bakgrunden är ju lite rolig. Det var ju nämligen så att en sverigedemokrat i Kramfors motionerade om att motionerade. Ja, han var ute och gick. Ja. Han kom på idén. Ja. Om att bygga en moské i Kramfors. Ja. Mm. Han ställde frågan till en norrman, tror jag att det är en bra idé. Moské, sa han. Moské. Christer gjorde den galant i varje fall. Ja, det gjorde han. Lysande. Allihopa skulle jag vilja säga. Ja, det var en amöba som rörde sig där i bakgrunden. Ja, precis. I Kramfors kommun där mängden boende blir färre bör något göra, situationen blir allt värre. Så tänkte Collins, efter det gick han all in motionera om saken som sverigedemokrat. Då han för detta knappast hade något mandat blev han nu sin egen herre. Vi måste bygga en moské i Höga kusten in vid älven bör det ske. Sedan dröjer det ej länge för en pojk strömmar till och de tar med sig sin familj och bönemata. Det skulle rädda vår kommun även om tanken är en smula opportun. Böneropen som ska skalla blir för själen en refill som jag tror vi uppkommer skatta. Men hallå där, kom igen, så blir Kramfors grejt igen. Får vi bara till ett bygglov kan vi bygga en moské minst lika stor som i Malmö. Många mussar får då lust komma till vår höga kust. När jag tänker efter kanske vore det väl bäst att den byggs ifrån ö. Från sina egna led så hörde han då skriet: du är helt galen, du ska petas ur partiet. Och var kritiken klar att han blev besviken, men han tacklar ju saker på ett annat sätt än dem. Ska vi bli flera är det dags att tänka om, och vi har ju tankefri. Vi måste bygga en moské i Höga kusten in vid älven bör det ske. Sedan dröjer det ej längre för en folk strömmar till och de tar med sig sin familj och bönematta. Det skulle rädda vår kommun även om tanken är en smula opportun. Böneropen som ska skalla blir för själen en refill som jag tror vi uppkommer skatta. För min egen lilla del ser jag inte några skäl till att stanna kvar för sverigedemokrat. Nej, det är dags för mig att lämna de blå. Det inte alls kan ta reson eller har den rätta tron. När jag tänker efter kanske vore det väl bäst att gå med i KD. Tyckte den här sketchen var kul? Kom och titta på våran sommarrevy. Den var premiär den 4 augusti 19.00 mitt i centrala Härnösand. Mm. Utomhus. Just det. Håll utkik på våran hemsida www.mittrevyn.se. Det blev